I Nyhetsmorgon lördag så kommer ni att kunna få följa två bröders kamp för att uppnå ett likställt herravälde om ordet mellan varandra. Tillsammans ska de försöka snickra ihop ett timmelskt lördagsnöje och dela broderligt på humor, musik och 5-2-dieten. God morgon, Martin Timell. God morgon. Vad tyckte du om den? Det innebär att jag pratar, det innebär att jag leder redan med min bror. Alltså. Ja, det kan man väl kanske tycka, ja. Ja. Vet du vad ni ska göra imorgon då? Massor, självklart så vet vi det. Vi har Patrik Isaksson som gäst och vi har Anita Schulman som gäst. Anita Schulman har hittat på att 5-2-dieten har hjälpt henne att få lite balans i livet. Och så kommer Thomas Pettersson som är nyhetsjunkie och pratar om hur han bröt det. Alltså det handlar rätt mycket om förnyelse imorgon. Hur man då kommer tillbaka till jobbet från semestern och hur man får ordning och reda på livet utan massa pekpinnar. Oj, det låter ju fantastiskt. Ja, det låter helt fantastiskt. Ska du käka några kräftor ikväll? Förlåt, nu hörde jag inte. Ska du käka några kräftor ikväll? Det är kräftpremiär då? Jag tror att just kräftätning och därmed för andra saker ska nog inte intagas ikväll. Det får bli imorgon. Det var lite därför vi frågade. Ja, ikväll är det tidigt i säng och så upp och så startar vi det här. Och det ska bli jättekul, så Anders och jag ser fram emot det här något hyggligt mycket. Han kan ju inte vara med på telefonen för att han är ju radio. Ja, jag förstår. Men det är väldigt många som njuter av att följa på lördagarna. Tycker ni att det är roligt? Ja, det är fantastiskt kul eftersom vi är inte så bra på manus och vi är inte så bra på att ha ordning och reda. Men vi är väldigt intresserade av våra gäster i alla fall. Mm. Ja, det kommer man långt på. Lycka ja, till imorgon. Jag hoppas det. Sov så gott då. Ja, sov så gott och så hoppas vi på travet imorgon också, va? Det ger vi tummen upp för. Du är Danne och jag ska sätta mig i bilen här imorgon bitti. Ja. 16:30 ska vi dra. 16:30? Ja, det är 60 mil. Du måste skaffa ett liv. Ja, det är många som säger det. Vi provar med det nästa år. Tack så mycket Martin och lycka till imorgon. Bra, tack.